Att muren står på rätt ställe. Här kommer frisparken från Rutveter och den är riktigt, riktigt bra. 1-0 för Halmstad. Alexander Rutveter målskytt och vilken frispark sen. Ja, det är så där man verkligen presenterar sig för sin nya hemma publik. Nyförvärvet från Follo. Att muren står på rätt ställe. Här kommer frisparken från Rutveter och den är riktigt, riktigt bra. 1-0 för Halmstad. Alexander Rutveter målskytt och vilken frispark sen.